står jag i min Gringoskjorta. Den heter Gringoskjorta för det är bara utlänningar som köper den i Brasilien. Men det kostar skjortan i den dyra affären i Rio, så jag har allt på mig. Det här, det är en lime. Den gör man caipirinha av. Det här är en flaska cachaça som vi köpte på Copacabana av någon skum försäljare. Den gör man inte caipirinha på. Jag vet inte fan vad det är för någonting. Men det här ska handla om tecken. Lagao. Det tecknet använder man till allt. Det är bra, jag kommer, jag går, man flörtar med tjejer. Det funkar stenbra, skitbra. Är det någon gång som gör detta tecknet, då skulle vi alltid, det hände så en gång. Då hade frågat efter vägen till Capo Frio. Och för att ta den vägen så gjorde de så. Då tar man inte den vägen. Får du väl napp till någon tjej med det här tecknet, då skulle det passa dig för det här tecknet. För det är livsfarligt. Det var det för lektion 1.